TV-profilen Sanna Bråding är tillbaka i rampljuset. Det har gått nästan 2 år sedan hon valde att träda fram i Expressen och berätta om sitt kokainmissbruk och fängelsedomen. Och efter att ha tagit en lång paus från offentligheten gör hon nu alltså comeback. Jag bestämde mig att det är dags för mig att komma ut och visa mig lite och träffa folk. Och att min väninna här, Annie, är 660 tokig. Så det var inte, fanns inget bättre tillfälle än att börja att visa sig lite som den här kvällen med henne. Hur känns det att vara ute och träffa folk som säger då? Det är roligt. Jag har behövt min tid borta. Och sen så inser jag att jag börjar jobba mycket mer och mer och mer och komma ut för att det är dags. Och det är otroligt roligt. Nu uppskattar jag det på ett helt annat sätt. Jag jobbar väldigt mycket med en ny smyckeskollektion, eller ett eget märke som heter Miss Ufo, som kommer att komma ut inom kort, som redan har börjat komma ut, men som är ett lösgade smycke som jag ska utveckla i flera kollektioner. Jag har alltid hållit smycken, sen är jag precis blivit klart en novellfilm som jag jobbar med på. Jag har jobbat otroligt mycket, jag är typ punk, men jag har jobbat så mycket med mina egna projekt, precis det som jag bör göra och inser att jag är den jag var när jag var liten och har fått tillbaka min kreativitet. Otroligt, men nu är jag redo att komma ut igen.